Det är en sommarkväll i början av seklet. Den 25 juli 1904 närmare bestämt, klockan 8. Alla vet att fotografiet tas. För några ögonblick är det alldeles tyst. Det är en vanlig måndagkväll. Inga finkläder. Lite kyligt med ljusnad alldeles intill. Men pojkarna går barfota. Och tänk att ha cykel, en egen cykel 1904, och bli fotograferad. Det är för hennes skull de har kommit hit. Hon har en suverän förmåga att dra folk. Katta Dahlström heter hon, godsägarfrun som blivit socialist. Här står hon med 1000 bruksarbetare bakom ryggen. Hatten, handväskan och en röd ros i handen. Den här kvällen är Kata Dahlström i Ljusne i Hälsingland och mötet hålls på Fejan, en liten allmänning vid vägen. Det är den enda plats i Ljusne där de får hålla till. Resten är förbjuden mark och ägs av greve Hallwyl, han med det nybyggda palatset i Stockholm. Så här såg det ut när socialdemokratiska ungdomsklubben i Ljusne höll sina första möten. I skogen. Finkostym. Dagordning i händerna. Protokollsböcker och kassaskrin. Men för många av de här skulle arbetet vid industrierna i Ljusne få ett brått slut. Sommaren 1905 fick Oscar II ett telegram från Ljusne. Eders majestät. 1500 fattiga arbetare från Ljusne och Ala, i brist på annan plats samlade till fest och allmänna landsvägen, sända Eders majestät en hjärtlig hälsning och ett innerligt tack för ådagalagd vishet och fredskärlek. Det var de här båda, Lindahl och Gillberg, som undertecknade telegrammet. De visste att Hallwyls svärson var kammarherre hos kungen och räknade med att kungen skulle fråga honom varför grevens arbetare bara hade landsvägen att hålla till på när de ville hylla sin kung. När Lindahl och Gillberg avskedades några månader senare var de övertygade om att greven ville hämnas. När Hallwyl strax därefter la ned sågen i Ljusne emigrerade 45 av ungdomsklubbisterna till Amerika. För Magnus Källeman blev det Minneapolis. Men en gång hade han varit sekreterare med penna och protokoll i en skogsbacke i Hallwyls Ljusne. Den här kvällen, 1904, är det ännu 2 år innan alla emigrerar. Kata Dahlström ska hålla tal över ämnet Vad vilja Socialdemokraterna? Och Lindahl, den långa snett till höger bakom henne, ska hälsa henne välkommen, bara fotografen blir färdig. Efteråt skriver Kata Dahlström. Jag talade i över 2 timmar och jag tror aldrig att jag känt mig så disponerad som där ute i den väldiga furuskogen. Den majestätiska ljusnan ackompanjerade mitt tal och månen skötte belysningen. En sommarkväll 1904, strax före skymningen. 1000 arbetare som försöker få någonting att säga till om. Och en orädd kvinna som ger dem röst.